Fredrik. Ni får liksom, alltså du får klämma dig lite inåt där. Grabbar! Ja, okej. Jag är nerklämd. Ljus. Vi måste blåsa ut det sen. Bra! Ja, det är väl ja, det är bara att börja när ni vill. Nej, det är jättedåligt när ni kommer sen så, när vi kan inte. Vad är det vi ska göra? Jag vet inte. Alla ska göra det. Vi ska inte sjunga. Säga det. Jo, vi ska. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag kanske bara skickar hela den här så kan ni göra både och typ. 1, 2, 3, 4. Jag må ha leva. Jag må ha leva. Jag må leva ut i 100 år. Jag visst ska leva, jag visst ska leva, jag visst ska leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för Felix! Han leve! Hurra! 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 My gosh. Kom igen. Så gör de hela tiden i Kina. Which is true.